Jag och Martin har känt varandra sedan högstadiet. Och så tänker jag lite så här att man, ja, det är sjukt länge. Det är 15 år. Så gamla är vi. Och så tänker jag så här, lite så här, behöver man egentligen hålla ett litet tal? Jo, nej men ett litet. Nej, men det kom två killar från en sån ö som heter Rossö på högstadiet, två klass. Martin och Patrik. Och jag var lite så här som alla känner sig på högstadiet, lite så här, jag passar inte in, ingen är som jag. Och så såg jag den här killen med så här utväxt, hår ner så här mittbena till öronen ungefär. Och så hade han, det här kan vara en efterkonstruktion, men jag tror att han hade en Bob Marley t-shirt. Nej, dissection. Nej, inte då. Ja, nej, nu är det lite coolare än första dagen. Ja, det är inte säkert det var första dagen, men som sagt, i mitt huvud var det Bob Marley t-shirt. Och jag tänkte att, bra, han är okej. Det hade varit okej om det var dissection också, men det var ändå, det var mer utväxten kanske än t-shirten. Samma genre. Och sen dess... Ja, eller hur? Ja. Och sen dess har han varit min Martin, även om vi inte ses så ofta. Så tänkte jag att nu får jag ju sjunga något när jag är här. Jag och Carl övade i en sekund här utanför. Och det här är en låt som är kanske lite deppig för det här tillfället. Men det blir halleluja. Så vi provar det. Så får vi se hur det går. Okej. Jale här, han tar in. There was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Lay off. And it goes like this, the fourth, the fifth, the minor form and the major lift, the baffled king composing high. You never show it to me, do you?
God above, but all I've ever learned from love was how to shoot somebody who I owe to you. And it's not a cry that you hear at night, it's not somebody who's seen the light, it's a cold. Det finns ju inte, det är så bra för det. Chansen ligger.